Hej och varmt välkomna till En jul för djuren. Vad roligt att du har hittat hit till den här julkalendern. Och det, tanken är att jag ska spela in ett videoavsnitt för varje dag nu fram till julafton. Alltså 24 luckor. Och det kommer vara videos som handlar om att jobba för djuren på något sätt. Så ena halvan kan man säga är metoder som jag rekommenderar, som jag själv har använt, alltifrån till att skriva insändare, till att ta foton och hålla på med video, till att göra slakteriblockader, befria djur och många andra metoder som jag har använt och som jag tycker kan vara bra för djuren. En annan bit kommer att handla om hur vi kan vara hållbara aktivister. Och det är lite som jag har upptäckt är bra för min aktivism. Det kan handla om träning och kost och relationer och annat. Det ska sägas att detta är mina subjektiva upplevelser. Så att det kan ju naturligtvis skilja mycket från person till person. Så det får ni naturligtvis tänka på när ni tittar på de här videoklippen. Och jag vill gärna höra också vad ni tycker om de här sakerna, så att det inte bara blir jag som tycker och tänker om det här. Så att vi kan få en bredd i vad som funkar och vad som inte funkar när det gäller djurets aktivism. Ganska länge har jag faktiskt tänkt på att jag kanske skulle skriva en bok. Jag har ändå varit aktiv först i fredsfrågan och nu för djuret totalt i ungefär 20 år. På vad jag har upptäckt funkar när det gäller aktivism, för mig i alla fall. Det har inte blivit en bok, jag tycker det är ett helt för stort projekt att göra. Men jag upptäckte nu när jag började lista de här sakerna jag ville ha med, de 24 luckorna, att det är ganska mycket upplägg till den boken som jag hade tänkt. Och så det här blir en liten minivariant av den, men det är lite roligt att komma tillbaka till den idén jag hade ändå, fast i ett annat format. Här är den första luckan, hade jag tänkt att berätta lite vem jag är. Jag växte upp i ett väldigt opolitiskt hem. Vi pratade aldrig om politik eller samhällsfrågor. Så mitt engagemang för rättvisa kom ganska sent. Jag blev kristen när jag konfirmerade mig, när jag var 15 år gammal. Och det kristna livet blev viktigt för mig under en del av livet. Jag var ungdomsledare i församlingen och jag var med i kyrkans ungdom, som det hette på den tiden. Och när jag började studera så gick jag med i kristna studentrörelsen. Och den föreningen ledde faktiskt också till politiskt uppvaknande kring rättvisefrågor och fattigdomsbekämpning blev jag engagerad i på den tiden. Jag var ordförande i den här kristna studentrörelsen i Sverige, som det heter, under 3 år. Och mitt första jobb fick jag på Kristna Fredsrörelsen, vilket är en ideell förening för fred, som det låter. Där blev jag satt till att jobba med icke-våldsfrågor. Så under 7 år så hade jag ganska normalt heltidsarbete, så normalt det kan bli i en förening där man jobbar ändå med ideella. Jag höll workshops och skrev om icke-våld och liknande. Så där väcktes mitt engagemang för just icke-våldsfrågan och att engagera sig stort för en bättre värld. Jag fick också fantastisk möjlighet att träffa andra aktivister, både i Sverige men också i andra länder. Och framförallt så var jag under flera år återkommande och höll lite längre träningar. Träning för tränare i Sudan, men sen också Sydsudan när det landet bildades. Och successivt så minskade min religiösa tro tills den inte fanns längre. Så idag, sen många år tillbaka, så har jag ingen religiös tro. Men den här tron och engagemanget för icke-våld, det består och har inte förändrats särskilt mycket sedan jag blev aktiv. Efter jag hade avslutat min anställning på Kristna Fred så började jag aktivera mig ideellt i ett nätverk som heter OFOG. Och där fick jag en förfrågan om att vara med på en avrustningsaktion. Att gå in på en vapenfabrik och hamra och fila på vapen som annars skulle gå till export.
Och det gjorde jag och några vänner 2008-2009 och fick fängelsestraff för det. Jag blev dömd till 4 månader vid ett tillfälle och 5 månader vid ett annat tillfälle för sådana här avrustningsaktioner. Och under många år var jag aktiv ideellt för fredsfrågan. Vad blev det? Typ 7-8 år tror jag med det. Och parallellt med det så hade jag också mitt eget företag där jag höll workshops och föredrag kring de här frågorna. Nu har jag nästan avslutat mitt 6:e år för djuren. Det är ett eget projekt jag har som finansieras av enskilda gåvor som kommer in från folk som vill stötta projektet. Så kallad crowdfunding eller folkfinansiering. Och det är ett fantastiskt privilegium att kunna göra det på heltid som jag brinner för. Så jag är väldigt tacksam för dem som hjälper till att göra det här möjligt genom att ge av sina intjänade pengar. Och att jag har kunnat göra det nu så länge. Och jag bestämmer mig från år till år om jag ska köra ett år till. Och jag har bestämt att jag kommer att köra även 2021. Vilket känns jättebra. Ni är här i mitt vardagsrum som jag delar, eller i en lägenhet som jag delar med 4 andra vuxna, 2 gifta par. Vi kallar det kollektivt Gandhi och här trivs jag väldigt bra. Och jag kanske kommer tillbaka till det, men ett skäl att det funkar att leva på gåvor från andra, det är att jag har låga kostnader och att bo tillsammans så här många, där alla bidrar till hyran, är ett av skälen till att det faktiskt funkar. Ja, det var lite om mig och den här kalendern. Om ni har frågor och tankar så skriv gärna i kommentarerna. I en annan lucka kommer jag prata om böcker, men jag vill börja med att nämna den här boken som har betytt mycket för mig. Den heter Icke-våld, handbok i fredlig samhällsförändring. Den är skriven av 3 av mina vänner, Annika Spalle, Pelle Strindlund och Claes Engel Nilsson, som har nu bytt namn till Claes Kontis. Jag har hört vissa aktivister som har kallat den här för sin bibel, som har gått runt med denna och för att den är så, har varit så viktig för dem i deras engagemang. Och jag tänker ha 3 utlottningar här under kalendern, så håll utkik för dem. Och det här är den första utlottningen. Det räcker att du skriver skriver någonting i en kommentar här på Facebook under den här videon att du vill vara med på den här utlottningen. Så kommer jag att lotta bland er. Jag kommer ge den några dagar, sen kommer jag ta ut eller lotta en som får denna boken. Och som sagt, det kommer fler, så håll utkik efter det. Jag är väldigt glad att ni är med här på kalendern. Om ni tycker det verkar vara en bra idé för andra att titta på, så sprid den gärna.